hamnat i Rio de Janeiro där imorgon drar igång OS-kvalet. Den långa resan till London 2012 startar för våra fäkttjejer. Och vi fick ett litet samtal med Emma Samuelsson, tjejen som slog igenom med sin 8:e plats i Peking. Hej Emma! Hur är läget så här knappa dygnet för OS-kvalet startar? Det känns bra, det är lite nervöst och så, men jag är ju i Rio så det kan inte bli bättre. Det känns väldigt bra här. Innan vi går in och pratar om tävlingen imorgon så hoppar vi tillbaka 4 år i tiden efter det här Peking-OS-et som då gick väldigt bra för dig och kanske var överraskande för många att en relativt okänd tjej kom på 8:e plats. Vad har hänt efter det? Men jag har jobbat på för att jag har ju blivit senior på riktigt då och jag har ju fortsatt att jobba och hela tiden klättrat och gjort bättre och bättre prestationer. Jag har slagit ut de flesta tjejerna i världstoppen nu någon gång liksom, så att det känns riktigt bra. Jag, från att ha gjort några kvartsfinaler en säsong så nästa säsong så tog jag ytterligare klivet och förra året så tog jag 2 stycken andra placeringar i världstoppen. Så att jag hoppas ju att jag ska få ihop allting nu när nationalen börjar och få ut all min kapacitet. Ja, morgondagen då, vad säger du om det? Vad har du för känslor och vad har du för tankar inför det? Hur har säsongen varit så här långt? Säsongen har inte varit bra, så att nu är det revanschsugen Emma som kommer tillbaka. Titta, nu är det fondigt för det. Nej, tack. Nej, men det har inte gått alls enligt planerna än så länge, men jag ser det som att jag har sparat all min form och den kommer kanske komma imorgon. Jag vet inte, det känns okej. Jag är inne på rätt spår så att jag tror att det kommer att bli en bra säsong nu framför mig. Och vad är det som inte har funkat hittills i år? Kan man säga sånt? Är det ja, nej, alltså det är nog det mentala lite som inte har fungerat. Antingen så har jag varit, ibland har jag varit övertaggad och ibland så har jag varit inte riktigt tillräckligt fokuserad, jag vet inte. Men jag hoppas verkligen att, för min fysik är bättre än någonsin när jag har tränat på riktigt bra. Jag har inte varit skadad eller någonting, så att jag har fått det frisk och det känns bra ändå. Så att jag hoppas att imorgon så ska jag vara lagom taggad, inte över och inte för lite liksom. Utan att jag helt enkelt ska få ihop allting. Och när man väl har hittat känslan så är det lättare att behålla den under flera tävlingar. Så att jag hoppas kunna komma in på rätt spår. Även om inte allt kanske klaffar den här tävlingen så kanske jag ändå kommer på rätt spår. Liksom hittar känslan och kan behålla den. Så även om det är en viktig tävling imorgon så känner du ändå att det inte är så viktigt. Utan det är viktigt att hitta känslan mer eller? Ja, för att precis hitta känslan så att jag kan höja mig för varje tävling. Och vad säger du om laget då? SOK satsar på det här laget, har gjort det några år och egentligen så har ju faktiskt slutmålet varit medalj i Rio 2016. Här ska vi ta medalj, ja. På stranden som vi står här och. Ja, och då... Så var det tänkt i alla fall. Nej, men jag hoppas faktiskt att vi ska börja ta oss in allt oftare i kvartsfinalerna. Vi brukar alltid göra riktigt jämna matcher. Vi är ju unga tjejer än så länge, men vi brukar göra jämna och bra matcher mot de andra bästa lagen. Sen är det så också att vi har sett att ni har ett nytt fan här i Rio de Janeiro. Ronaldinho klev in på hotellet och vi vet att han gillar Sverige. Och ni fick ett litet samtal med honom också. Vi fick ett litet samtal och vi fick en bild med honom. Det var någon som bad om att vi skulle få ta kort med honom. Och givetvis ställer man ju upp när de har bild. Det var så alltså. Han kom fram till er och så där är den här Emma från Peking. Ja. Jag vill ha en bild med henne. Så var det kanske inte. Han kanske inte kände igen mig, men jag tänkte att jag klivit fram så kanske han förstår vem jag är. Och det gjorde han ju. Så att vi har ju bildbevis och allting. Och han kommer att höja på er i helgen. Ja, det antar jag. Det var det han sa. Det gör vi också. Vi håller tummarna. Lycka till. Tack så mycket. Hejdå.